Just nu försöker jag liksom att göra allt klart för lack karossmässigt. Och det innebär ju i stort sett att bygga ihop så mycket som jag har för att inte få några överraskningar sen. Det finns inte en sportmössa att jag inte är färdig till Elmia. Frågan är, kommer jag köra den av släpet för egen maskin eller kommer den behöva vinschas in? Det är bara det som är frågan. Färdig är den. Välkomna tillbaka till Laga Challenge. Nu kommer vi få se våra deltagare mitt i processen. Har de viljan, kunskapen och tiden som krävs? Det är äntligen dags för etapp 2 av Sveriges bästa bilbyggartävling. Hur är läget? Jo men det är bra. Nu är det bättre i alla fall. Hur går det för dig? Jo men det går både framåt och bakåt. Fick en lite morot förra gången. Blev lite tjurig på han som var här och filmade. Alltså var jag lite hård? Ja, jag tyckte väl att det var lite hårt. Så då tänkte jag att nu fan ska han få se nästa gång. Det handlar ju mycket om att göra klart saker. Ja, men vi har ju pratat om det. Jag är ju överallt eftersom att jag måste göra saker som jag tycker är roligt. Men nu börjar jag även tycka det är roligt att slutföra grejerna. Jag hade nog kunnat göra den här på något annat sätt, men ja, jag lär mig ju precis hela tiden. Det här är ju en av de mer avancerade som jag har gjort. Jag tror att vi har kommit fram till att jag har en hålfetisch. Eller? Har vi landat i den? Men det blir rätt snyggt. Det blir jättebra. Den här är gjord egentligen i 2 sektioner. Bägge de är gjorda i 2 sektioner och sen är den här kapad här då. Men den här gör ju en sån jäkla böjning. Så det går aldrig att göra den här plåten i att det är därför den är... Jag tigsvetsar ju allt sånt här. Och nu det här blev fan inget bra. Det blev rätt fult. Men här blev det rätt bra. Så här kan man ju i stort sett få en osynlig svets om man bara försöker. Jag tappade ju moment lite så jag kom dit. Och sen började jag att krympa och sträcka huven lite. För den är inte helt bra där jag har skarvat den. Sen du var här nu så har jag ju liksom slipat rent hela huven. Bara för att kunna se vart jag måste in och knacka och värma någonstans. Och sen har jag även, för jag hade en jäkla bula där. Och jag har haft en jäkla bula där. Det man gör är liksom det att du värmer ju liksom på ett ställe. Så tänker man ju att ja, men då kan man ju kyla den. För då drar det ihop sig. Och det funkar på småbugglor. Men det här är ganska rejält så. Värmer du. Och så drar du till där du värmer så att du liksom får en negativ bula där. Och så går du på med mothåll från undersidan och så knackar du, fast du knackar runt. Då driver du in metallen i det här. Och den här liksom bulan den reser sig så. Och så går du på och kyler. Och då får du jättekrymp. Då får du bort den här liksom, man brukar säga liksom oljeburkeffekter. Bara dum. Jag har fortfarande lite oljekanna där. Sen är ju inte den här direkt slät. Det är mycket jobb kvar. Ja, men jag höll väl på ett par kvällar med att rikta och greja. Och sen så tog energin slut på det. Just nu försöker jag liksom att göra allt klart för lack karossmässigt. Och det innebär ju i stort sett att bygga ihop så mycket som jag har för att inte få några överraskningar
sen. Så motorn är ju ur. Det innebar ju dock ett litet sidoprojekt med att bygga en motorlyft. Men den blev rätt bra. Det var en vecka. Det är ju ett så gott verktyg. När bilen står så här högt på pallbockarna som han är, då går den ut genom hjulhuset. Och sen har jag alltid tanken varit så här, liksom att, ja men, rasar man någonting? När man är, om man kör på banan eller någonting, om man någonting behöver laga, då ska det bara vara skitsmidigt. Så det tar ju inte flera år att plocka isär grejerna. Det är samma kabelmattan till motorn. Den sitter med snabbkopplingar in i karossen så, och den sitter liksom fast på motorn, så det behöver bara bort med de snabbkopplingarna och så ner. Jag drog ju på liksom bromsar och allting nu så. Här är ju givare till traction control. Tittar man riktigt jäkla noga så ser man ju mitt lilla påskägg att det står Nuked Mini där inne under. För de där bromsfloksadapterna finns ju inte att köpa. De har jag ritat också. Vi ska helsvetsa en massa grejer. Mycket är helsvetsat, men så är det en del som är lite punktat. Det var ju det där med den här jäkla böjen som tar i huven. Liksom allt måste fixeras först och så kan vi göra om den. Och då ska jag plocka rent motorn och så lacka den. Ja, det här är ju rätt fränt. Eller alltså jag tycker det är fränt. Det är pappat i hela insuget. Så det är 3D-printat. Kolfiberarmerad polykarbonat. Klarar 185 grader utan att deformera sig. Och så har jag svarvat gänginsatser för att få lite, ja men jämna ut vakuumet lite i insuget. Är det så här grejer som du har gjort själv? De här? Mm. Jag har ritat dem själv. Ritat dem i alla fall. Det är mina egna tankar och funderingar. Jesus. Nu handlar det bara om att se ihop grejerna. Och det kommer ju vara lite fokus framöver. Och liksom få sitt ihop. Ja, men jag har nog försökt jobba ett par timmar varje kväll i alla fall. Så att det verkligen ska rulla på. De här nya lyktkåpor har ju 3D-printat. Du gillar att 3D-printa grejer? Jag gillar att 3D-printa grejer. Jag testade ju att göra ett eget emblem. På min lilla baklucka. Oj då. Så här har vi gjort grejer. Ja, men jag tycker det blir rätt fräscht faktiskt. Kan vara att jag behöver ha ner det i storlek. Och sen blir det en annan plast. Och skriva ut det. Det blir samma plast som trattarna. Det bästa med att 3D-printa är ju att då i morse så gjorde jag rita om ena insugstratten. För den behöver vara vriden för att få plats. Och så startar man den printen. Ja, då går den i 3 timmar samtidigt som jag håller på och grejer här ute. Så då gör man ju 2 saker samtidigt. Det är rätt bra. Prio här inne det är ju faktiskt att få, hur korkat den låter så är det att få elen klar. Kanske inte funktionstesta allting, men få den till alla hörnor och grejer den ska vara där för att så jag inte behöver stå där med en lackad insida och kapa upp några hål. För då kan jag bara klicka i allting sen. Jag drog igång rätt tidigt i morse. Vi var väl igång vid 5:30 någon gång. Och då hade jag ingen el i bilen. Men liksom 2 timmar senare så ligger ju all el ute i stort sett. Och det är för att jag har byggt det så som jag har byggt det. Jag vill att det ska vara lätt att montera sen. Det är ju helt nydragen batterikabel. Alltså man ser ju bara, här är ju mattan som jag har valt. Det räcker liksom bara lägga den här. Så.
redan där så känns ju bilen klar. Men när du har dragit kablarna, åker de ur sen då innan lackeringen? Jajamän, allting åker ur igen. Som jag nämnde sist, liksom, att jag vill ju bygga färdigt. Och sen river jag ur det och så kan vi lacka. Och då vet jag det liksom att men då går det skitfort att bygga ihop sen. För då har man redan gjort det en gång. Men det känns som att du har väldigt många delar klart. Ja, men det har jag. Det är jättemånga delar klart. Instrumentpanelen, den är klar. Oj då. Ja. Vad snygg den var. Tack. Jag är jättenöjd. Är det handgjord alltihopa? Ja. Den är gjord i 2 bitar alu. För min Sikofals är lite kort i käftarna så. Så här ute går det fint. Problemet är när du kommer hit om du får inte den här biten plats för den är för stor. Så den är, där är han i svetskarven ser man ju då. Och här ser man ju även upphöjningen så. Duktig du är. Tack. Men det är rätt smutt och smidigt sen när man bara har snabbkoppling på allting. Det är därför vi gör det här nu. Då kan man ändra grejer. Men jag tror att det ska funka relativt bra i alla fall. Alltså jag behöver snygga till elen lite. Den ser lite rör ut. Men det är bara lite buntband och grejer. Men det är ju lite samma. Det gör man ju när man bygger ihop det sen. Så blir det liksom att snygga till det sista. Jag har gjort en dörrsida. Oj då. Jajamän. Den är rätt fin faktiskt. Eller den är skitfin. Och där har du det där tyget du pratade om. Ja, precis. Det skottskrutiga så. Jag tycker den matchar skinnet, eller vinylen. Det kommer att bli jättefint så. Sen är det ju faktiskt så att jag har ju som sagt, jag har ju skitmycket grejer på hyllan så jag menar, vi har ju bromsrör i alu. Kopparnickel bromsrör färdiga. De här är ju bara att skruva på. Och det kan ju kännas som att fan, du är skitmycket att göra. Och det där är ju alltså på riktigt. Det är ju 2 dagars jobb. Men inte längre. För de är klara. Och bromsrörsklämmorna har jag. Så det är 15 minuters jobb att få dem där på plats. Apropå fler saker som vi har gjort. Ritad och så har jag fått en vattenskuren. Det här är ju också det har funnits rätt länge. Men växelställ. Har du byggt det där själv? Ja. Fram och bakåt. Så går på en vajer här. Och sen har du ju för att växla i sidled. Då har du den vajern där. Och sen när du så kommer du där. Så drar du upp den. Så lägger du i backen. Det ligger nog ett par timmar bakom det där också. Ja, ett par. Det här är en luftdomkraft. Så skickar man på luft på den och så går den här ut. Den lyfter 250 mm. Det var en sån här villhöver-grej. Sen ska det ju sägas, det är mycket detaljer. Men det har ingenting med Laga Challenge att göra. Man skulle ju kunna tro att nu hittar vi på en massa konstiga grejer bara för att det är tävling. Men nej. Jag säger som jag har sagt till andra. Jag har redan vunnit bara genom att få vara med. Bara genom att få stå på Elmia med färdig bil. Det är min vinst. Sen behöver inte jag mer. Nu så är jag färdigt för lack. Lyckligtvis så blir jag inte av med bilen så länge. För jag lackar själv. Ja. Jo. Jag har gjort allt annat själv nästan. Ja, men jag pratade med kompisen och någonstans i december har vi pratat på. Då ska jag in och lackera den. Idag är ju tanken att vi ska gifta ihop karossen med plattan på något vis. Vi har ju faktiskt inte riktigt kommit fram till hur det ska gå till än. Ja, vi vet ju hur de ska sättas ihop, men just själva förfarandet att få in plattan under bussen eller att få bussen ovanpå plattan, det får vi se. Det är det du ska få dokumentera nu. Det värsta är att ge sig en svets, då kommer man ju åka i backen. Tror du på det här? Jag tror inte på det här. Men man får inte tänka så mycket.